Här har vi muren. Kör dem nu. Se om vi kommer över här. Jag som är höjdrädd och allt. Vi får se. Vi syns på insidan. Går det? Ramlade inte fagel och såg det halvt ihjäl. Det var ju förr, vet du. Åh jävlar, hon slår precis den där. Ja, det gick snabbare än vad hon hade ätit med den. Nu är vi vid Säters fasta paviljonger. Jag ska mitt ringa, det tror jag. Det är en bra bit, alltså. Jag tror det passar ner mig sen. Vi tog oss över det. Ja, det gjorde vi. Det är bara Niklas kvar. Jag vet inte vart. Han flyttar bilen. Ja, bakom. Hej. Hej. Här har vi stället som vi ska övernatta på ikväll. Fasta paviljongen. Äntligen är vi här. Häftigt. Här blir vårt camp. För natten. Soltaket som det kallades, va? Var är soltaket? Helvete var det. Alltså, det var något vitt som skenade förbi i fönstret över. Ah, det såg fan precis ut som det. Undrar om det kom med film. I det där fönstret. Jävligt häftig byggnad. Se om det händer något här ikväll. I natt. Det är för ljus för det här. Det är häftigt som fan. Går runt igen och avvaktar lite.
Ja. Vårat kamp då. Hur känner ni nu? Är de nu? Jävligt häftigt pass. Här kommer vi tillbringa natten då. Och spela in. Vi har några som flyger med drönare utanför. Som också... Någonstans. Vad tror du då, Fager? Spökar det här? Elin då? Mm. Tror du? Mm. Mm. Hur mycket då? Jag vet inte. Niklas, nej. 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 Kan det bra? Och jag vet inte. Okej, jag vet inte. Upp till bevis. Vart gick du då? Ska jag gå upp då? Ta där uppe. Ja, nu är vi på andra våningen. Tyvärr har de ju klottrat överallt. Förstört väldigt mycket med fönster och andra saker, men det kommer nog bli riktigt läskigt här i natt. Ska se här. Det kommer kalla vindar hela tiden, men det är för att glasen är sönder på fönstren. Då har du huvudtrappan. Här var det där det brann. Kommer upp lite till. Får en bra skymt av något.
Jag låter det varsamt på vägen ner. Så i natt, då blir det väldigt läskigt. Hoppas på många äckliga saker. Nu är källaren kolsvart där. Så här är det mörkt där när vi... Då är vi på night vision. Kör. Så, nu är du i film. Ska vi gå in och kolla om det är igenom? Ja. Innan det blir mörkt. Eller ger det bara på natten? Ja, kanske. Får vi utsatt natten så är det något annat. Ja. Vart ger du utsatt? Sov så gott här nu. Nej, det är så här vattenränna ser det ut som. Vilket spår? Ja, det måste nästan vara i andra änden än det. Nej, jag tror inte det. Det är ju bara in här. Det har varit mörkt. Det ser ni inte så mycket, men... Får ni köpa. Ja, det blir den där. Så, fan vad vit det blev. Ser du den? Ja. Vi går på en bort och så kan vi gå tillbaka från in i andra stället. Ja. Men du. Jag måste ha koll på den där.
Hade vi? Det har varit någon lampa och sånt där. Ja, men det är ingen elektricitet i huset. Jag vet inte om grannarna är... Nu har vi bara en plupp. Vi har bara en plupp på batteri kvar nu. Ja. Ha med laddaren kanske. Kan du gå upp till rött? Ganska ut. Ja. Här kanske är en bra plats. Sen. Där, nu, här. Här någonstans. Ja, men som sagt, det är ingen ström i huset. Nej. Ja, det var det. Här kan vi blåsa in oss själva sen. Vi kör här lite snabbt. Ja, men det är svårt om du är så snabb med den där och hinna med och filma den där. Det kanske är. Det är ju där rummet, mitt precis här utanför det här rummet också. Det var bättre utan va? Night vision. Du kan ju skifta. Nu! Ja, nej. Hur ska jag hinna med kameran när du gör så här? Lite då och då. Är du här? Gå upp i rött. Om det är någon här inne. Nej, ett litet dutt vart det bara. Filma du, Matti. Jag ska ta armen. Det här har de handfått. Tvätta sig på dörrarna. Nu kör vi snabbt. Inget. Såg du? Ja, jag ser. Oj, oj, oj. Stäng då, stäng. Väldigt bra på natten, ja, ifall aktiviteten ökar. Ja, jag tror det. Kanske någon bara så här. Vad ska inte det ha? Ja. Här hade alla fyra kvar. Svårare att ta vart. Det var på sidan om nu. Okej, säljare har gett på den sidan, inte på den sidan. Kommer vi till en större? Nej, så släpa på den här. Ja. Ja, det skiter vi.
Oj. Ja, men de ser inte in, det är för mörkt. Ja, när du, om du är utanför så här så kan du kolla. Testa våra grejer då. Se om de funkar och allt. Går den som den ska? Ja, det tycker jag. Baklänges kanske. Back forward. Sensorerna. IMF-en. Börjar bli lite mörkt nu. Ja. Ska vi? Dra på night vision kan vi prova. Eller vadå? Skete på det. Thank you.
därför ville jag att den här lät högre. Får köpa en annan högtalare. Källan. Ja, så är det. Här uppe. Men jag tycker det är ganska gött, för nu ser jag ändå här. Alltså, jag ska ha en ficklampa direkt. Kanske sen, jag vet inte. Gå ner i grönt. What the fuck was that? Wow. För helvete! Du var inte med! Jävla Elin! Du skulle ju vara kvar i campen och bara flyga fram här. Åh herregud vad det är. Usch! En hjärtsnurr. Kör du den? Gå och följ den. Vad fick du? Här vågar inte jag gå in. Det är så jävla mörkt alltså. Någon här, så kan du starta med den här apparaten. Hon var som tog med dig. Ja, sänkte. Varför blinkar den? Säker på den? Jag pratar via de här radiosekvenserna. Säg jag ditt namn här nere. Kommer något?
Nej, fan vi går tillbaka. Jag tycker inte vi kör någonting nu egentligen. Ja, men det är ju lite värre att gå in på. Va? Alltså det var inte kul att gå längst bak här. Nej. Hur fan är kolsvart bakom här? Nu stänger ni snaggsvitsen av. Vad gör ni? Fan, det känns som någon gick bakom mig. Va? Finns det någon här som kunde prata med mig via den här apparaten? Vart? Jag ser ju inte. Jag ser inte ens vart jag har fötterna. Nej. Jag såg inte. Va? Vem ska in där? Du? Elin, klipp in här och sätt. Då står det över dörren här. Nej, nu drar vi. Åh, fy fan. Vad läskigt det var. Fan, vad läskigt. Aj, fan, mitt huvud. Akta huvudet där. Vad säger ni? Ja, vi har ju massor med grejer. Ja, de vet man inte kan komma. Ja, ja. Nu är ju fortfarande de inne. Känner du dem? Det börjar bli jävligt mörkt. Har de andra stuckit? Nej, de är inne fortfarande. Är alla där inne? De tre, ja. Men de andra som... De andra vet jag inte vart de tyvärr. De vågar väl inte gå in när det var folk här, kanske. Det vet man inte. Kanske väntar. Ska vi köra en indiandans runt elden eller? Så vi blir lite varma. Gör det då. Jag ser oss. Jag har dansat. Fan, röker mig. Jobbig i ansiktet alltså. Ringer du? Är du laddad för kvällen? Ja. Natten? Ja, för fan. För utredningen? Ja. Jag vet inte. Jag tror att jag hade en utredning.
Det är kanon det här. Så här mörkt börjar är det nu. Man ser inget. Kolsvart. Ljust. Ljust. Ja, hej då. Så var det något vi har sett. Nightvision klarar inte se ändå dit bort. Huset ligger i alla fall däråt. Va? Vi går fram och kolla. Fan, jag trodde du var bakom mig. Va? Jag ser inget heller. Fan ska jag? Det känns som någon gick förbi i korridoren. Va? Vad är det? Så härligt. Vågar vi komma ner? Vågar gå här sen? Vad är det där? Fan i helvete vad rädd jag är. Va? Oh shit. Vad? Jag vet inte. Nej, nej.
Alltså jag kan säga att det kommer bli så jävla vidrigt att gå där alltså. Fy fan vad läskigt. Alltså det är så jävla. Ja, vi hör dem då. Det är sjukt vidrigt nu. Det är så jävla mörkt där inne. Det är häftigt. Spela in sen. Ja, för nu, när vi gick in nu alltså. Det kändes ju as obehagligt alltså. Ja, men ska vi inte ställa den på backen så att vi, när vi lyser, när du spelar in? Nej, men det är bättre att ställa på backen. Ja, men ställ dem på backen i mitten av rummet, i korridoren. Vad första va? Ja. Och första klar. Ja, men du kan hålla i min arm om du vill. Ta här då. Behöver någon dessa här. Men vad fan? Ställ den där. Jag vill stänga igen lite dörrar så man ser dem. Man behöver nästan en liten ficklampa. Mm.
På nightlisten här också. Man får rösta lite. Ja, men det blir nog bra. Komma Matti får du se. Jag kanske skulle vilja upp en lite. Det är kebaben, vet du. Men det där tror jag blir bra. Ja, för fan. Jag tycker inte heller den luktar god, alltså. Vi ska göra så här. På något vänster. Men det kommer se ut som. Ja, det är så filmar nu. Om det finns någon där kan vi komma, så kan väl den personen komma och sätta sig här på bänken. Nära den här. Då kommer den visa att du är här.
bort här. Det var många som har suttit där. Och bilar kommer på dem. Kan du komma och visa det här? Och röra vid den här apparaten och göra den till rött. Kan du sätta det där och hålla den vid rött? Kom närmare den. Du var ju där ju. Ja, han gick upp i orange. Orange gick han upp mig 2 gånger. Sista chansen är att visa att du finns här ute. Kan du gå upp till rött? Använda den här apparaten. Blinka till. Ja, igen. Kom närmare. Den är inte farlig. Sitter du riktigt nära så kommer det gå i rött. Du kan få röra den om du vill. Vilken då? Den där. Då går vi upp och flyttar sensorerna och ser. Sätter på avvarningskameran där uppe. Och sen då? Ska vi köra en runda på nedervåningen då med EMF på grej? Eller? Absolut. Ja, bara prova. Ska vi få något? Det kan vi köra på. Ja. När vi väl ändå är inne liksom. Ska vi köra med den eller ska vi köra med den andra? Nej, inte båda samtidigt. Vi kör... Vi kan ju ha med båda i alla fall. Vi kör EMF och den Ghost Ray-runden. Ja. Men nästa gång så kör vi EMF. Vad var det? Du får bred. Det blir så jävla skitljud om vi kör båda samtidigt. Alltså den och den andra låter som det. Så ja. Kollar vi om vi får utslag på EMF:en på samma plats som förra gången. Längst bort där. Vilken lycka. Ja. Jag måste bara kolla så inte är någon här. Vem ska vara här? Något spöke. Vad fan annars? Men jag har ingen lampa sen.
Den här. Ska vi inte ta med honom den? Ja, då får vi bättre ta på hemvägen. Har du något annat här? Här stänger vi sysslet. Ja. Man blir ju livrädd åt honom. Tidigt var det, så han kanske har räknat upp. Satt du här 99? Nej. Ja, där är det. Syggelse. Här kan man se ut lite. Men träden ser läskig ut. Syggelse. Ja, men det har de ju varit hela tiden. Ja, ja, men det gör de inte.
Nu blir jag lämnad här helt ensam. Nej, jag skämtar bara, men jag såg inte Jonas. Han är så långt bort att han inte syns. Ja, för fan, like a little smurf. Jävla försiktigt med att det här. Ja, så det är svårt eller? Kolla nu när Jonas ramlar. Jävlar vad jag ryser. I hela kroppen alltså. Såg du? Va? Kan du tända lampan där borta igen? Vi står ju här nu. Tänd lampan längst bort igen. Gå förbi där igen. Film när den lyser. Ja, att den dör snur lite. Alltså längst bort. Nej. Inte den här. Den vi bara. Jo, jag tror jag kanske fick. Det var ju något konstigt, för där, när vi stod här så tändes den. Jag fick så jävla mycket rysningar i hela, alltså så här du vet. Bara inne. Det känns som en tom. Ja, men det kan jag göra som emot. Hoppas om den här kameran tog upp det. Nu måste jag se. Kan någon lysa hit eller? Ja. Om någon kan lysa. Lysa. Ska vi gå in i det här rummet och kolla? Ska vi gå bort och kolla om det händer något? Kör de på lite sen? Ska vi gå in här då? Så. Nu är det ensamma där vi bara för att ni rör det. Ja, men alltså vi, du och jag såg här. När den längst bort händes. Det är ganska långt bort. Du ser ju som den här, kanske inte alls bara att det är fasen. Ja, exakt. Då har han slått den bort igen. Jag måste gå bort. Skulle du med? Ja, nu går det här då. Gå före och sen byter vi på igen här för någon. Trying to. Men Martin har om det är mig inte så lätt. Nej. Hur är det nu tändelsen? Ja. När vi kom hit. Om det är någon här som tänder den där. Gå upp på rött här på den här. Grejen. Hur kommer man ner till den andra rollen då? Hörde ni? Nej. Det dunkar. Nerifrån. Det dunkar. Ingen blir som honom. Nej. Typ så här. Nej. Var det du som gjorde ljudet? Upp i rött om det här. Eller en kupp i alla fall. Grönt, gult. Du fick ju den här lysen. Det känns så jävla skumt där borta tycker jag. Är det någon här inne? Jag funderar på om vi kan stå här. Och här de badar de, tror jag. Ja, här ser det jävligt ut. Vad blir det för långt här? Ska du gå in eller? Här har inte jag varit inne ens. Förut. Var det? Var det här fönstret? Är det ut då eller? Ja, ut mot oss. Fast från den gamla gården. Går det då? Inget utslag på IMF-en alltså. Går du först och filmar ifall det lyser? Det är bara ifall att... Nej, det är bara.
Det är lugnt, Håga. Det är lugnt. Bakom oss här. Jag skulle precis kolla på dig. Det var som att något bara gick ut. Ja. Hör du? Mm. Hör ni? Mm. Jag känner kalla vinden som kommer. Ja, men det är ju för att allting är öppet. Ja, men så här. Läskigt. Mm. Ska vi gå? Ja, men jag kan kolla. Ja. Vi går längs bort och kollar, så går vi tillbaka. Vad är det här då? Vad är det här? Mm. Jag tror att lite av det är för att lite kan bero på att man inte kommer ut på hur som helst eller? Nej, vi kommer inte ut snabbt här. Vi vill hitta ut. Vi har gått förbi trappan innan. Precis när du gick där så. Ja, men jag måste jag komma mot den. Ja. Grejerna på åker ju direkt. Den, alltså du var här framme när den åkte. Jag såg när den åkte av sig själv. Ja, jag kan inte svara på om jag var på den eller inte. Nej. Antagligen är det. Ja. Men jag fan har det. Jävligt läskigt. Ska vi gå ner till första planeten? Och köra den där? I den där rummen längst bort. Eller här nere. Ja. Som vi sa. Ja. Då kan det här stå och... Ja. Ugh, vad är det? Då kommer vi ner här. Aj fan, ja. För den här kommer ju till andra rastgården. Ja. Ja. Vad är det med det för? Jag gjorde det där. Skämte där. Jag är helt orolig. Är det där? Ja, jag känner ingenting. Jag är jätteobar. Jag är jätteobar med. Nej,
Det är ju precis likadant som den andra. Fast spegelvänt. Nu går vi in i de här rummen när det är utslaget. Mm. Det var ju de här. Det var ju framförallt i det här rummet va? Det är det första? Ja, men jag tror det var. Nej, det gula rummet. Nej, där var det inget med. Ta det här då. Ja. Jag blir nästan lite yr när jag går med. Jag kollar i kameran. Där. Nu är vi inne i andra rummet där EMF-en lyste förra gången. Utslag här eller? Nej. Kan du komma nära mig? Lisa. Lisa på lampan här med lys. Upp i rum. Det gör ett ljud i korridoren där. Sällan känner jag mig lugnt. Jättekonstigt för där känner jag mig liksom. Det är sant. Jag har som med lugnt säkert. Möblerade. Det kan jag gått. Nej. Det är nerrivet alltihopa. Ja, men det är antagligen smått. Jag lyser bakom mig.
Ja. Duschrummet något? Nej, jag vet inte. Inte duschrummet jag har. Ja. Vadå? Jag kände så fort. Jag vet inte, jag tyckte samma sak. Ja, senast lite. Mm. Jag ser på utsidan. Ja. Vi kör det sista nu då. En sista dans. Runda. Väljer en sista dans. Yay! Sista runda in på fasta paviljongen. Någonstans där inne. Se om det händer något. Ja, för fan. Det blir sista vi gör. Det är ingen risk. Undrar hur många som tar det rimligt som tar sig den här. Holy shit. Garmar nu åt. Som inte kan svenska. Jag ska stoppa rumpan i skärtan. Klarar vi en sista gång? Ja. Nu kör vi all in. Thank you.
kallt här. Sjukt kallt. Jävla mörkt. Vad är det för? Vad står du och tittar på? Vad? Det ser ut att lysa in, så lyser kanten och känns som att det kommer ut någonting. Night vision räcker inte det på. Ja, det gjorde det, va? Där. Det kommer något från korridoren där. Oj, vad är det för något? Jag vet inte. Nej, Night Vision räcker inte det. Tack till den dörren där borta. Så vi går vidare då? Framåt och se. Fick ni? Vad sa du? Så är det någon här. Ge utslag på våran EMF. Oj, vad var det? Va? Vad är det? Vad var det för något? Var det här inne någon? Jag trodde jag var. Han var lurad. Det är väldigt synd att de klottrar och att de förstör. Annars hade du kommit in innan. Någon närvaro här? Ja, vi har ju någon där hos. Kan du gå upp i rött om du är här? Om det finns någon här? Gör det. Ja. Det är ju samma person, eller?
Varför ger den inte utslag någonstans? Vi får ingen connection alls. Fan vad äckligt. Det var vidrigt. Fan vad rädd jag vart. Ja, plus att det spelade sådär. Så det vart såhär asknäppt. IMF har inte gett utslag alls. Men Fager, ska vi inte vi, du och jag stanna kvar lite? Ja. Om någon går ut? Ja. Så vi kör den här då. Vi går bara och kollar här och så säger skitvitt så går och drar vi så. Eller? Inte ett utslag någonstans. Alltså två runder här som inte har något utslag på. Här borta hade vi en på dagen. Ja. Hör du? Nej. Typ så här. Jag kan inte höra så. Nej.
finns här. Har du kommit att göra något sällskap? Bilar ut. Nej. Fan vad sjukt. Åh jävlar, det var någon som var tog på mig bakifrån. Vi ger upp. Vi lyckades inte få så jävla mycket här. Men det var alldeles för mycket folk som kom hit. Tyvärr fick vi inte vara här ensamma. Vi avslutar här. Yes. Bye.